Det här racet var bra, men det var skitdumt att det inte går att ta igen ifall man... Ja, det var väldigt bra det här. Oj. Hej och välkomna ska det vara till... Såg du min fina vinkning där som en liten prinsessa? Ja, jag är en liten prinsessa, jag är inte en prinsessa. Ja, det är du faktiskt. Spelar du in nu? Ja, det gör jag. Ja. Gott folk, välkomna. Nu har jag lite på jävlas med mig nu, soffan, innan racet ens har börjat. Nej. Det är bättre att göra det när du har, innan du har börjat. Ja, välkomna. Här var det trångt. Softies! Jag åkte ju också ut. Ja, det skiter väl jag i. Skitblöja. Åh, herregud. Ja, bilar i vägen. Gud. Bilar i vägen. Det var ju du som puttade ut mig med här. Det var det, ja. Kung är du. Vem är Vem är som jag? Jag tror faktiskt inte att det är någon som är som jag. Shit! Oj. Hur fan kom du dit så fort? Ja, men skit i det nu. Vi åkte ut samtidigt. Ja, men jag åkte inte in i bilar i vägen. Nej. Nej. Gott folk i alla fall. Välkomna ska ni vara till ett helt nytt Sovi-race. Ja! Vi älskar er allihop. Akta! För att ni kommer hit och kollar på våra race. Definitivt. Det tycker här. Vi om. Här var det rörigt då. Åh, gud. Ja, här var det rörigt. Oh, nej. Nej, men knuffa på mig! Putta på han. Putta på Softies. Jag har ju en deal med Rasse. Ja, tack. Jag märker det. Ja, han får ju V-bucks när han puttar på. Det är inte sant, gott folk. Det får han inte. Nej, riktiga pengar. Oj, där åkte någon ut här upp! Nej, joho. Det här var ett, det stod att det var ett hard stunt race. Nej! Missliten! Här snurras det. Oj, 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 oj. Missliten? Stop it! Det här kände jag att det skulle varit någon kontakt på. Det var varför är det tre varv på det här racet? Jag vet inte, och de var långa de här varven. My god. 6,5 kilometer var de. Ja. Det börjar bli... Oh. Det börjar bli dimmigt i ögonen här. Lite vilska, eller? Lite grusigt sådär. Ser du inget? Det stod att man skulle watch out for waves också. Ja, det är väl när man kör långt ner någonstans, gissar jag då. Vart ska jag? Oj! Wow! Det var coolt. My god. Ja. Tycker folk är väldigt nära bakom. Alltså, det där var duttar. Väldigt bra. Coolt. Cool ring där. När du åkte, ja, i röret där. Ja. Ja, definitivt. Är det vatten? Nej, fyrverkerier. Okej. Okay. Nej, jag har inte sett några vågor. Nu har jag åkt ett varv. Jag med, inte hem i och för sig. Men ja, nu har jag åkt ett varv. Jag har inte heller sett några vågor, men det är väl så som vågor är. De är ju inte alltid där. Ja, nej. Nej. Icke-existerande. Nej, exakt. Det är ju inte alltid det vågor. Du ändrade inte väder på den här kartan. Nej. Jag tänkte ifall det skulle vara nu kommer någon! Missliten är här! Och missliten är här! Förbannat! Det här. Jag åkte in i stolpe här! Det var bara dumt. En dagislåt. Just det. Ja, det var länge sedan. Jag var ju länge sedan jag gick på dagis då, men du gick ju nyligen på dagis. Ja, jag behövde gå om den. Jag klarar inte. Klarar inte av det. 30 år senare bara, nej, får gå med här. Ja, fan, jag känner att jag kunde ha presterat bättre. De som har legat i lumpen, du vet. Ja, du har blivit inkallad till tjänstgöring. Du blir inkallad till dagis igen. Ja. Oh my god. Ja, det är rätt gött med mellis och grejer, ja, vet du. Blöja och grejer. Sitta i ring och sjunga sånger. Stanna whippet. Nej, det gör det inte. Han är bara lite exalterad. Exhausted. Exalted. Exalted? Ja, det är du. Exalted. Jag är ju exalted med Ågrimmar då, så att säga. Okej. Okay. World of Warcraft. Ågrimmar. Jag och min mage. Ah, du kör mage? Jag tror de flesta som spelar WoW nowadays är exalted med Ågrimmar, om de är hård fan. Skitsaksa, men det här är ingenting med GTA att göra. Nej, det är... Jag försökte klara den där ändå, även om jag åkte ut, men det gjorde jag inte. Oh nej, nu är Krimman precis hack i härlig. Fan nu kommer jag också, åka det här racet var bra, men det var skitdumt att det inte går att ta igen ifall man...
Ja, det var väldigt bra det här. Oj. Jag har armstödet. Fan, nu gick kontrollen. Kontrollen gick sönder. Kära med tangentbord! Nej, mitt tangentbord gick sönder häromdagen. Va? Ja, jag slog i den när jag spelade Cat Mario. Noise. Ja, också. Jag får fixa den handkontrollen. Jag har flera handkontroller i och för sig, men det här var sjukt sörande. Då kan du inte köra alls nu då. Hör du skaket? Ja. Vad är det? Vad är det som låter? Ja, det är batteriluckan. Ah, okej. Med okay. Batterier som hänger ut. Vill du köra sladd? God damn it. Sladd! Sladd var det här. Jag åkte ut i samma wall ride två gånger bara för att jag tittade fel. Jag åkte igenom en våg. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Wow. Onödigt glad. My god, Tia! Skit ner dig! Jag lägger ju typ alla de här racer vi har kört idag. Varför ligger raggar och slirar? Oklart. Ja. Är det här varv nummer tre nu? Ja. Fucking skärp dig, GTA! Jag måste dra sönder den här luckan nu. Ja. Så. Hör du det där? Ja. Nu är det batterier på hela bordet här. Fan, sluta rulla då! Rulla, jag slog rulla. Ner batteriet på golvet. Kör du fortfarande? Ja. Samtidigt som du meckar? Ja! Det är därför jag är så fruktansvärt distraherad här. Ja, det kan jag tänka mig att du är. Åh, jävlar. Där flög ragg i luften. Ja, gött. Mos. Skönt päls. Skönt päls. Nej, det gjorde han inte. Han körde på någonting som flög i luften. Ragge! Aha. Sluta luras. Man ljuger. Nu kommer han köra in i mig. Ja, Krimman kommer att dutta ut mig här, det vet jag. Det är ju Krimman liksom. Ja. Ja, nu är han på mig. Nu är han på jag mig. Jag visste det, de där jävla bröderna. Oj. Ragge! Jag kör ut själv. Ja. Helt jävla själv! Fan, fick jag ont i brösten. Förlåt, jag kan inte skratta. Men fy fan, Albin! Det där var den sjukaste saven jag har sett i hela mitt liv! Och där har vi titeln på dagens avsnitt. My fucking god! My god! Var det en sjuk save? Du anar inte vad som hände sen, save! Nej, okej! Okay. You will shit bricks when you see this save. Exakt, du kommer bajsa kottar. Ja. My god. Sjukt att jag ligger åtta nu helt plötsligt. Ja. Grattis. Tack så. Du ligger sju eller? Tror jag. Femma. Ah. Jag har legat trea hela tiden. Jag har åkt ut en gång. Ja, jag har åkt ut två gånger så håll i hatten din jävel. Ja. Vem är det här då? Reaper Exhibition. Oh. Kan jag snälla få lite slipp här? Woo! Fan, Albin! Nej, Kevin! Förbannat! Aj, jag blir det. Ja, vi hör det. Ja. Vi hör det. Mm. Vad fort man lugnar ner sig. Ja, vad fort. Vad fort man blir arg. Ja, det är bara explosion och sen är det över igen. Ja, det exploderar. Du och jag har mundigare, jag vill bara säga det. Ja, nej, men jag vill bara ha det sagt. Det, vi är fan inte en tyst sekund där, kan jag säga. This is why we do this. Du kom i mål i alla fall. Färdig! En batteri här! En batterilucka där! En trasig kontroll där! Och en upprörd lite whippet i mitten. Vem var det som har gjort det här racen nu då? Det är samma som den innan, tror jag. Men nu är det i alla fall någon kontakt på. Ja, det är skönt, ja. Overpass Loop hette det här. Ja. Gud vad någon tutar här. Åh, det var inte jag för den här gången skull. Brukar du tuta? Nej. Nej. Det är faktiskt jag med, men bara när jag svänger. Ja. Me too. Som nu till exempel. Ja. Jag hör. Alla tutade bakom. Ja, jag hörde det nu också bara för det. Bara för att jag ska tuta så tuta alla. Oh. Alla vill vara som du. Alla vill vara som jag. Nej, men som du. Alla andra. Du, en annan sak. Hur långt var det här racet? Långt, ja, för det var dumt att vi tog tre varv då.
Ja, det var det. Ja. Faktiskt. Jag tror det var långt, men det verkar ju väldigt snabbt å andra sidan. Ja, jag blir bara yr i huvudet och så har jag inte på mina glasögon heller. Nej. Det använder inte du så ofta. Nej, jag använder aldrig dem. Nej, det är dumt. Inte alls ofta. Ja, det är dumt. Eftersom man har glasögon så ska man ju använda dem. Ja, de är ju inte för syns skull bara. Nej, det är ju det de är. Fan också, något in i väggen här. Nu ligger krimman i mig här och distraherar mig. Ja, jag blir disträ. Klassiskt. Ja. Varför ligger jag 12 i det här racet? Vet ej, faktiskt. Det är lite märkligt kan man tycka. Har du snurrat eller något? Nej, det är fel på handkontrollen. Ja, det är klart. Såklart det. Kan vi inte skylla på det då? Jo. För det är väl fel på den? Ja, alltså nu är det ju kabel i den så att det är inte så mycket fel på den egentligen. Ja. Den är ju trasig och så, men det är ingenting som ska påverka racet i sig. Ja, nej. Nej. Men annars är ju trådlöst då. Gör du det? Ja. Jag har bara den här kontrollen. Du är så jävla bluff. När jag körde trådlöst så var det så här, kör du trådlöst i jävla sopa, det är så himla dåligt med trådlöst. Ja, men jag hittar inga sådana där bra med fläktar längre, de är slut. Nej, så då kör du trådlöst. Ja, för den fick jag gratis. Jo, men man kan ju köra tråd i den också, det vet du va? Nej, jag fick veta det här om dagen. Jag visste faktiskt inte det. Va? Nej, men hur tror du man laddar skiten då? Byter batterier. Ja, men, gud hjälper mig. Jag har inte laddat den här någon gången så jag vet inte. Ja, Softis var föddes igår, det är därför han ska gå på dagis igen. Det är ju konsolgrejer, jag är inte inne på sånt. Ja, fast de här handkontrollerna används väl lika mycket till PC kan man tycka. Ja, fast det står ju Xbox på den. Ja. Det gör du säkert inte. Men... Nej, jag tror inte att det gör det. Det är en Xbox-logga på den, men det står nog inte. Nej. Hur har käften! Du kommit något? Jag visste vad du skulle fråga. Gott folk! Vill ni se mer sovier race? Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Vi satsar ju på... Hur många tummar är det då, Softis? Ja, 7200. Nej, men fan! Det måste vara nåbart, din dumme jävel! Det är nåbart! Nej! Kom igen nu, folket! Kom igen nu! Nej, det går... Vi vet att ni kan! Det går aldrig komma upp i 7000 tummar på sån här GTA. Visa vad ni går för! Andra sidan, är ni klara? Det var helt fel med melodi. Nej, vänta lite bara. 7500 tummar upp, jajamän! Det är ju inte troligt. Nej, det är faktiskt inte. Men man måste sikta mot stjärnorna. Gud! Kommer du ihåg det programmet? Det gör jag faktiskt inte, jag har ingen aning om vad det handlar om. Ah, nej. Det kommer jag. Jag kommer bara ihåg att det fanns, men jag vet inte vad det var. Det var mer eller mindre så som Idola idag, man tävlade typ. Jaha. Okej, okay, ja, men sen, då vet jag. Sen fanns det ju sikta mot stjärnorna i junior också. Förbannade kant! Var du med där? Jag vet inte vad det heter, junior, det heter barn, junior, jag vet inte. Jag var med där, ja. Ja, okej. Okay. Körde lite tricks med hockeyklubban. Ja, nej, det var jag faktiskt. Nej, men alltså, nej. Du sjöng ju. Jaha. Jag kan inte fan trixa med munnen med hockeyklubban. Nej, det är precis. Exakt, det var det jag försökte. Det är onödigt att ha den där. Det är det jag försöker förklara här. Tillförde ingenting. Men det var någon ifrån Strömstad som var med. Jag siktar på stjärnorna, tror jag. Hej, jag heter Whippet och jag ska göra lite trick på min klubba. Det här är en sångtävling. Jaha. Fan vad cringe. Det där måste vara med i nästa animation. Crazy Productions! Kan ingen messa den här biten till Crazy Productions? Det måste ju vara med i deras nästa animation. Ja, det skulle jag faktiskt vilja se. Jajamän. Jag skulle ju inte ha något emot att betala Crazy Productions att de animerar en video i veckan veckans avsnitt eller veckans citat, så att de gör en sån animationsvideo. Undrar hur lång tid det tar att göra. Ja, det kanske tar mer än så lång tid. Jag tror det tar bedrövligt lång tid faktiskt. Ja, det var dumt. En i veckan kanske blir lite tajt. Ja, en i månaden möjligt. Ja, en i månaden. Jag skulle ju inte ha något emot att betala dem en i månaden. Jag tycker de är roliga som fan, de videosarna. Ja, de är riktigt, riktigt. Varför ligger jag 10? Ja, har du gjort hela tiden? Jag kör ju inte ens in i något, å andra sidan så är det kanske inte någon annan som kör in någonting heller. Ja, nej. Moss körde precis om mig nu, första gången. Det var lite weird. Jag körde i och för sig in i en kant förut. Det gjorde du. Ja, gjorde jag. I början där. Så var det en annan liten kant som jag körde in också. Vad var det jag körde in i början?
Ja, vet inte. Ja, ah, kommer ihåg. Fan, den där krigen alltså. De kör ju ifrån mig allihopa här. Ja, då får du göra en video på det. Jag köper ja. GTAs bästa bil. Ja, shit. Sjuk. Sjuk är jag. Ja. Men jag är också kung. Och inte som alla andra. Här stod Ragge och har gett upp. Helvete, jag tror ju det är någon som fuskar här. Ja, möjligt. Han kom i mål i alla fall. Det är jag nöjd med. Ragge, nej, han var på toa. Det var det. Pissepaus har jag haft. Ragge haft här. Du har haft i 6,5 minuter nu. Det ja. Är lite sjukt. Ja, jag ligger inte 9 längre. Jag nej, ligger 8. 3, 2, 3, 2, 4, 5. Nu kör vi. Bästa countdownen. Du har ever. Aldrig varit med om en sån countdown, min vän. Nej, eller det har inte jag heller. Min bekant. Ja. Oj. Det var vilken jävla boost. Dummaste jag sett någonsin, tror jag. Ja, ah, jag boostar direkt! Åh, herregud. Rätt ut också. Det såg förbannat roligt. Ja, det var rätt roligt. Fupp, så var han borta. Åh, herregud. Jag vet inte vem det var som hade gjort den här. Doc. Doc M, 77. Det var det inte, kan jag tala om. Det var inte det. Åh, oh, vad skönt! Hej då! Han boostar upp igen! Nej, jag sa ju det. Jag sa det precis innan det hände. Hej då, ja, sa jag. Jag såg inte att det svängde. Det var lite roligt faktiskt. Mimmisen är för festlig i detta här alltså. Vanna mig. Ja, ja. My god. Det var ju weird. Ja. Faktiskt. Ja, ja. Bara kommer in bara hej! Och sen leder. Åh oh, nej. Oh. Nu ligger jag 10! Oh. Vad är det svårt? Nej. Nej. Är det svårt? Nej. Fy fan, vad skev. Är det skev? Du bara innan vi börjar här racet. Den här bilen. Den här bilen kan vara jävligt svår att köra. Nej, jag har bara problem här. Jag har bara problem med den här bilen. Förbannat sladdrig. Men du ligger ju bättre till än mig. Så mycket kan jag säga dig. Vänta. Lycka till med röret där. Tack, jag missade. Ja, jag med. Gjorde du det? Ja. Fan, det gick inte att ta den. Jag landade upp på den. Jag missade. Oh! Fick du den? Nej! Alltså. Du vet. Åh, nailed it. Oh. Ah, sväng då! Sväng! Nej. Här svängdes det inget. Nu har jag lust att bara skrika här, men det blir ingenting med det. Nej, det blir det faktiskt inte. Jag hade ju lätt kunnat tro det, men... Säg att det är några som man träffar rör på första. Åh, snälla, kom fram. Got it! Fick du den? Ja. Gött! Gött! Moos! Då kör du också in i väggen. Ja, ja. Me too! Alltså jag kommer inte... Det här jag... Det, saker som jag hatar med det här spelet... Uppenbarligen så är Skalman en av dem som jag hatar mest med det här spelet. Jag fattar ja. Inte varför det ska vara så satans problematiskt ibland. Shit! Ja, jag boostade när jag låg där och hasade runt på taket i röret. Det gick så bra så. Va? Wow! Han. Mimmisen ligger rätta. Nej. Jo. What? Hur kan man komma in från ingenstans och bara hej, nu ska jag leda här. Ja. Tycker det är ganska bra jobbat. Jag har kört 2,5 tusen race och bara, det går jättedåligt. Åh, gud, hjälp mig. Hur många varv tog du nu? 2. Åh, oh, nej. Jo då. De var inte superlånga, men ganska långa.
Ah! Sluta nu. FYI. Ja, det är okej. Okay. Ja. Jävlar, jag tittade på skärmen! På kameran menar jag! Jag åkte ut. Ja, det... Varför tittar jag på kameran? Varför fan? Varför tittar jag på kameran? Jag vet inte! Nu ligger jag nya igen. Alltså, vissa videos går bra. Så här, tre vinster på raken. Vissa videos går bara dåligt, som den här videon till exempel. Nionde plats igen. Ja, men man har sina dagar. Ja, jag är inte fan än idag i alla fall. Och så svär jag skitmycket också. Jag får lite ångest över det, för det är barn som kollar. Och det är inte det jag ångest över, utan det är föräldrarna som... Så sitter du och lyssnar på det. Vad är det där? Ah, nu gjorde jag en softis! Och vad är det då? Jag åkte ut där, jag sa hej då till er. Så boostade jag själv där nu. Jaha. Ja, det är så, mitt minne är som en guldfisk. Kort som fan. Ja, det är faktiskt max 5 centimeter. Oj, hur lång, det är inte alls långt. Hur lång är en guldfisk? 5 centimeter kanske. 15-20. Nej! Så fan! Nej! Minst. Nej! Så de guldfiskarna vi hade i de små skålarna när vi var små, de var inga 20 centimeter. Ska jag banne mig säga till det. Nu har jag sagt det till det. Ja, det... Nu är jag fiskexpert här. Så. Ja, det har ingenting med... Det blir guldfiskar ingen... blir jättestora. Ja, fast det är inte de jag hade. Nej, för de överlevde nog inte så länge skulle jag tro. Vi hade en sköldpadda som åt upp några faktiskt. Skrattar jag åt det? Ja, det gjorde jag med. Det var inte meningen. Ja. Ja, det var inte meningen. Hallå? Vart är framåt? Jag vågar inte boosta där. Det var på stället, jag vågar inte boosta där. Hittar inte framåt. Nej, det är okej. I röret. Whip it. Det var alldeles för snurrigt där inne. Varför ligger jag på 10:e plats? Det vet inte jag. Nej. Varför ligger jag 40 sekunder bakom ettan? Det kan man också undra. Vet du vad man kan undra? Nej. Varför jag nailar det här på första försöket? Röret? Ja. Slog du inte ens i väggen? Vilken jävla vägg? Den på vägen ner i röret. Jo. Ja, jo, det gjorde jag. Jag nailade den på andra försök. Jag fick ingen boost där. Jag kom inte upp. Alltså det här... Men sluta! Kan du svänga antingen vänster? Eller så svänger du höger! Inte till vänster och sen till höger! Nej, man får välja. Helskotta! Mm. Nej! Mm. Gud vad många gånger jag snurrade. Fy fan för den där bilen. Helvete vilket race. Det var ett bra race ändå. Men bilen är ju hopplös. Jag låg etta tills jag låg tvåa. Och sen kom det där sketna röret. Och då var det bara skit sen. Det var bara tre som kom igenom den på första. Ja, inte var det jag i alla fall. Nej, det var inte jag heller. Jag kom igenom som fyra. Sen låg jag fyra hela tiden. Ja. Exakt. Kan jag få komma i mål eller snälla. Nu, boosta! Gott folk, 7500 tummar upp. Så blir det ett nytt soverace. Glöm inte lämna. Fuck, jag har sagt det precis. Kom. Vi prenumererar bara och så ses vi imorgon. Ha det bra, nu tar jag hissen ner här. Hej då! Hej då!